Vad är egentligen en cyberattack och hur går ett it-angrepp till egentligen? Det kan ju Johan Öbrink som är digital strateg svara på. jag hoppas det. Ja, ja. Vi ska göra det enkelt. Vi plockar fram tre stycken punkter som vi ska gå igenom tillsammans med dig. Attack mot ett it-system, vad är det? Eh, ja, det är egentligen så här, allting... Tänk dig ett inbrott. Alltså, du, du på något sätt försöker ta dig in någonstans där du inte har rätt att vara för att få tag på information som du inte har rätt till. Eh, Exempel på det, det finns en, en rysk hackergrupp som heter Fancy Bear som är kopplad till militära som ligger bakom mycket av de läckta e-mailen från Demokraterna i amerikanska valet. Mm. Alltså gräv fram information, läck den, diskreditera med hjälp av den informationen. Det är exempel på så, direkta attacker som görs. Mm. Och där är det mest myndigheter, offentliga personer, maktpersoner som är, står under hot, då, eller är det vem som helst? Eh, det är framför allt de som är målen, men man kan använda sig av människorna runt omkring för att komma åt dem. Just Därför det. Att det är lättare att få dig att klicka på en länk om den kommer från någon du känner. Mm. Mm. Så, att, så att även din omgivning är intressant som, som vägar att nå dig. Vi slänger fram några rubriker som gör att folk få kunna tänka aha, det är det här vi pratar om. Tonåring döms för bankattacker mot Nordea och Swedbank. Vad är det här? för något? Oj, den har visat inte på exakt vad den är för någonting. Det, är det där var en sån här överbelastningsattack. Ja, Okej, okay, det är en sån attack. Där. Ja. Nej, ibland så rapporteras saker som attacker som inte ens är det utan som bara är så här klantigheter som någon har hittat och utnyttjat. Ja, men jag förstår. Överbelastningsattacker innebär egentligen att du ser till att få systemet att sluta svara genom att du ställer för många frågor. Så att uh -huh. du är liksom på och ringer på hela tiden så att de inte orkar öppna dörren längre. Uh -huh. eh, exempel på det, hur det kanske är naturligt är när, när Hesa Fredrik köpte i höstas. Just det. Så gick till exempel polisen och MSBs hemsidor ner mm. därför att det var för många som besökte dem. Det kan du framkalla genom att skicka en massa datorer som skickar sina requests dit och så orkar de inte svara. Eh, och det finns även något som kallas för en, en D-dos-attack, alltså en distributed denial of service-attack där du använder dig av tidigare hackade datorer för att få fler datorer som kan attackera systemet och så här, men, be om svar inte orkar längre. Det här är på sån nivå så att jag kan känna så här, okej, okay, men hur påverkar det mig och Peter? Alltså vad är det vi ska vara försiktiga med för att vad kan annars hända? Alltså hur det påverkar ska man ju säga, det, det som hände med Hesa Fredrik var ju liksom att jag tänkte så här, jag tror att det här är en, en klantmiss mm. men det är också så här det skulle se ut om en faktisk attack pågick. Ah. Det vill säga, nu är mitt förtroende sänkt för informationsinfrastrukturen. Mm. Så på det sättet påverkar det ju. Eh, hur man skyddar sig mot det där... Det vanliga klicka inte på länkar, kör inte program som du inte vet vad de är för då kan din data bli infekterad mm. och så blir det en del av en ddos dosattack vi går in i ett valår till då Johan och då kommer vi till den här punkten, manipulera opinion. och Det har pratat så mycket om i USA bland annat. Mm. Vad tänker du där? Uh. Jo, men där, har vi, där tar vi ju nästa steg nu. Nu har vi snott den här, informationen, den här känsliga informationen och så använder vi den för att diskreditera. Mm. Det vill säga, att vi börjar gå in i, i diskussionsforum och lägger ut massa påståenden som länkar in i varandra så att Googles algoritm sen gör att de här dyker upp när man söker på det. Mm. Och Plötsligt blir det lite så här, ja, ingen rök utan eld, kan det här vara sant? Så då kan du börja jobba med desinformation. Du kan jobba med grupper på Facebook. stå upp för grupper är jättebra på att bli arga på saker och sprida saker vidare. Kan du plantera information där så kan du liksom få en, en sanning att hamna på plats Ganska enkelt. Och inte bara i sociala medier, bland privatpersoner, utan plötsligt blir det någonting som även mediehus till exempel plockar upp. Ja, då behöver man plocka upp det den vägen. Och du kan även sen fylla på det här genom att, att bygga upp så här massmailningsattacker så att plötsligt så börjar ni på, på redaktionen mm. få en massa mejl från oroade medborgare och så måste ni göra någonting åt det där. Ja, vi måste Men i alla fall bara så, undersöka det. Ja, precis. Ja. Och sen så egentligen så är det bara liksom jag som ligger bakom det där som har byggt ett program som kan skapa mejl som är Lite olika, så det ser ut som att det kommer från olika personer. Svårt att se igenom det. Mm. Mm. IT-skandalen briserade ju i Sverige förra året och det är den sista punkten eh, som hade brist i informationen som rubrik. Mm. Eh, det skapade ju ganska stora ringar på vattnet vad gäller Transportstyrelsen. Ja, det gjorde det. Men framför allt, så känner jag, det som oroar mig mest med det där, det var liksom att så allting kunde hända därför att folk förstod inte hur viktigt det var. Man liksom avfärdar... Stefan Löfven verkar inte ens ha fått reda på det, för det var ju bara data. Mm. Och det är liksom, man måste förstå att den digitala världen är minst lika viktig som den analoga världen. Att skydda dina, dina lösenord och din data är liksom ännu viktigare än att låsa dörren när du går till jobbet. Mm. Om du ska skicka med ett tips då till, till den vanliga frukostätaren vad gäller det här med it-säkerhet, vilket är det tipset? Uh, förutom det där som du redan känner till, som sagt, klicka inte på länkar, kör inte program och sånt där så, så skulle jag säga att det handlar också om att låta inte bli manipulerad. Kolla upp nyheter, gör... Man kan ju som återringningar så här, att liksom, Ta inte bara det du får skicka till dig, utan liksom gå dit och söka efter dig själv. Mm. Ta reda på är det här ett påstående eller verkar det vara en sanning som du kan, som du kan backa upp från flera håll. Och sen, så, så här, skydda dina lösenord. Återanvänd dem inte. Mm. Det, det är väldigt många olika nivåer. Ja, det ska bli spännande att se hur allt det här med it-säkerhet faktiskt påverkar valåret. Det är vad vi har närmast framför oss som kan påverkas enormt av det här. Mm. Tack vi ses närmast. igen, Johan. Tack så mycket ja. för idag. Tack så mycket.